hej! Då ska vi se om inspelningen funkar idag. Så, eh, mitt mål idag är att rita ett ER-diagram. Det ska jag göra. Och så sitter jag och pratar lite när jag gör det. Kanske kan det underlätta lite grann. Det är i alla fall det vi tänkte göra. Så jag har en del saker här på min skärm någonstans här. Jag kilar ner här så kan vi bara se vad vi har för någonting. Eh, vi ska rita ett ER-diagram. Jag kommer gå ifrån, jag kommer använda den här, eh, DIA-diagram-editorn. Dia, den tänker jag använda och eh, rita. Den funkar både att rita det som vi ska göra idag, det som kallas ER-diagram. Eh, och då ritar man den här typen av eh, lite lådor och romber och eh, ja, runda ringar och lite streck och sånt här. Så detta är ett ER-diagram här. Så det funkar bra att göra det. Eh, så den tänkte jag använda mig av. Eh, denna funkar också när man tar nästa steg i databasmodelleringen och ska gå från den här som vi kallar, det här kallar vi konceptuell modell. Vi, vi ritar ett schema över databasen utan att, utan att ha bestämt om det ska vara en objektorienterad databas eller en relationsdatabas. Så vi kan, kallar det konceptuell modell. Vi bara, vi bara försöker få in de sakerna som vi ska spara ner. Så fokus på datat vi ska spara. Nästa steg det är då att överföra det här som vi har ritat i ER-diagrammet till relationsmodellen och detta kan man kalla logisk modellering eller relational modelling. Men här har vi alltså bestämt att nu ska vi köra in den här databasen in i en relationsdatabas och då ritar vi på ett litet annorlunda sätt. Ni ser att det ser lite mer ut som tabeller. Det kan även finnas datatyper och man lägger in nycklar och sånt. Men det där kan vi göra nästa vecka. Idag ska vi rita en sån här e-diagram och eh, bra, det där får bara räcka då. Jag behöver för att kunna rita någon form av e-diagram, jag har installerat DIA då. DIA är trevligt, det funkar, enkelt, lätt ritverktyg. Öppen källkod. Ja, Jag vill bara rita en bild liksom. Funkar också på Mac, Linux och Windows. Så det är en trevlig sak. Så jag har förberett den. Så här är vi redo att rita. Vad jag behöver mer är ju någonting vi ska rita och då har jag en, ett litet exempel. Kopiera in den, i den lilla chatten där för de som hänger med. Här. Så har jag ett, en liten vi behöver något exempel för hur vi ska rita. För eh, många av oss så kanske detta är allra första gången vi ritar en sån här. Så då tar vi någonting som vi kan relatera till kanske. Så jag ska göra en movie-database. Eh, jag ska göra det lite stegvis här så jag tänker ta mig igenom det här samtidigt som jag ritar på den här. Då. Eh, när jag ritar så ska jag Kommer någonstans, nu ska vi se, ER-diagram. Där ligger ER-diagrammet, precis då har jag de här sakerna att rita med. Eh, hade jag velat ha databasdiagrammet, men det vill jag inte för det ska jag ha nästa vecka, då har jag de här sakerna att rita med. Så, vi ska köra ER-diagram och de sakerna vi har, hoppas jag att ni ser, så har vi entiteter, Eh, vi har relationship och vi har någon form av koppling mellan dem. Så det är en väldigt trevlig, enkel sak att eh, det är inte så krångligt. Grejen är när man ska välja rita ett sånt här i diagram så finns det väldigt mycket olika eh, Notationer heter det. Det finns olika sätt att rita. Och, eh, det som jag kommer rita nu är egentligen, tror jag, skulle säga det enklaste möjliga sättet. Sen om man vill göra en liten mer tydlig modell, tydligt diagram som kanske visar lite mer hur jag har tänkt. Så finns det andra sätt. Man kan förtydliga det med det här ritsättet också, men jag tänkte inte göra det idag. Kanske vi kan kika på nästa vecka. Idag tänker jag bara ta de här enkla sakerna. Bra! Ja, det är väl det vi ska göra, va? Det är lika bra att vi bara ritar. Ehm, gör vi. Så, nu är vi redo. Så, när vi ska modellera. Nu har ni både den här stegvisa som jag tänker följa där och sen så har vi den första. Då. När man ska modellera en databas så är grundtexten oerhört viktig. Den har jag här då. Och här kan ni läsa igenom vad det är som vi ska modellera. Och väldigt ofta när man modellerar saker, inte bara i databas, så är en grundtext väldigt viktig för den bestämmer, den bestämmer domänen, det området, den världsbilden som jag ska modellera. Eh, och den kommer jag alltid hålla mig till. Så om jag någon gång senare blir osäker <coughs> eller jag kommer in i ett läge som, oh, det här är bra att ha saker, det måste jag ta in och ännu mer bra saker. Så ska jag ju inte bara slänga på massa bra-saker. Bra det är bara en kostnad och onödigt arbete. Då kan jag gå tillbaka och så luta jag mig mot texten och så kikar jag. Vad är det för saker som verkligen är nödvändiga? Så hur ser min lilla egna världsbild ut? Inte hur den riktiga världsbilden ser ut nödvändigtvis utan denna påhittade. Så texten är oerhört eh, viktig här. Så eh, ja, precis all modellering utgår ifrån den här texten. Eh, så eh, vi ska bara göra en, en, en databas om filmer och vi ska spara viss information om de här filmerna. Eh, och det vi ska hantera det finns i den här texten då. Gott. Då kör vi. Uh, ja, jag läser snabbt igenom den. Databasen ska hantera filmer och detaljer om dem. Detaljer kan till exempel vara några saker. Varje film har en eller flera direktors Direktörer? Nej. Directors. Som uh, har uh, stött upp filmen. Direktor har ett namn. Okej. Okay. Jag kan ha trailers som presenterar filmen. Jaha. Detta är videoinspelningar som är tillgängliga via en webblink och en film kan, kan kopplas till en samling av filmer. Ja, Till exempel Harry Potter. Det kanske var åtta filmer då så att då finns det en Harry Potter-samling som innehåller åtta filmer. Filmen har någon form av rating, betygsättning. Lite olika betyg på den här. Där ett betyg är IMDB-ratingen. Den internationella filmdatabasen, kända. Och även mitt eget betyg. Varje, varje film äh, benämns i en liten genre. Okej. Okay. Äh, ja, men det blir väl bra då. Grundtexten har ni, när ni ska göra projektet sen i, i den här uppgiften som ni ska göra så har ni eh, grundtexten är skriven så ni kan utgå från den men det är tillåtet att justera den lite så den står i uppgiftstexten. Ni ska göra en e-shop. Gott, så då har vi en text där. Eh, sen står det lite extra, det kan vi ta. Vi ska ha en watchlist där vi, kan hantera, där vi kan lagra vilka filmer som jag vill se och jag kan prioritera hur viktigt det är att se dem. Och jag kan lägga till en review för varje film. Mm. Bra. Då ska vi se. jag börjar med första steget så här. Vi kan, ha, vi kan ha texten uppe och sen kan vi ha entiteterna här. Det första man gör när man ska ta ett, ett första steget in i, i modelleringen är att läsa igenom den här texten och försöka förstå den. Och Sen ska man lyfta ut de sakerna som ska lagras, det som ska sparas undan. Eh, och då får man ju. Det, är lite, det kan vara lite trixigt. Har man gjort det här ett par gånger så är det rätt så enkelt för man har en mental bild för att man är på väg och vad som är sparningsbart och inte. Men gör man det här första gången kan, kan det vara väldigt lurigt att veta vad som ska sparas och inte. Så jag har läst, läst texten där. Jag har bestämt att jag ska spara filmer, directors, trailers, collection, rating och genre. De sakerna jag har jag bestämt mig för att spara. Så får man klura varför valde Mikael just dem? Ja, det får man försöka gå in i texten, läsa vilka saker som ska sparas och lyfta ut det och så får man klura på om det här ger en komplett bild. Då. Men eftersom det där är gjort så tänker jag gå direkt in där och börja rita lite. Så nu har jag ju entiteter. Nu ska jag bara skapa upp ett antal sådana. Jag kan kolla, Kontroll d var en jättebra funktion här. Entitet, då ska jag döpa den till Movie. Här kör vi på engelska. Movie. Uh, så. Sen jag dubbelklickar på dem. Direktor. Det spelar ingen roll vilket ritverktyg man har till de här. Men jag, jag har prövat ett webbaserat. Och, och så har jag prövat detta DIA då. Jag använder ju oftast fria verktyg när jag gör sånt här. Uh, men uh, nu fastnade jag nog faktiskt lite vid DIA. Mm. jag skulle göra den här övningen idag så jag tänkte jag kör på den. Rating och genre. Mm. Sådär, där kan jag ha dem där nere. Så då har vi en, två, tre, fyra, fem, sex uh, entiteter. Vi kan lägga till de andra med. Jag hade ju Watchlist och Review hade jag haft. Men jag kan lägga dem här uppe eller någonstans här nere där de inte gör någon skada. För jag tänkte inte uh, jobba med dem, tror jag inte. Uh, watchlist. Mm. Så den texten som ni ska göra när ni ska göra ert projekt nu som börjar då eh, i er, eh, e shoppen eller på att skriva med. Eh, eh, Finns att utgå ifrån, men sen kan man modifiera den lite om man vill och eh, ja, texten är ju med som en dokumentation. Eh, men man kan man kan ta den rakt upp och ner som den är. Eller så tar man lite att jobbar med den om man skulle vilja det. Jag kan tänka mig att det finns någon anledning att man... Ja, ah, jag är med på att Mikael vill ha en sån här grej men jag tänkte jobba lite med det på detta viset. Just den här lilla begränsningen vill jag få in så kan man få in den i texten också. Så, då har vi entiteter. Det var ju trevligt. Bra, då ska vi se. Då jobbar vi vidare med det här för allting handlar om att vi bryter ner texten där uppe. Nere i enheter som vi kan lyfta in i det här diagrammet. Då. Så det andra steget är att plocka fram kopplingarna mellan entiteterna. Så Entiteterna är det som ska lagras. Vi kan kalla det entiteter eller entitetstyper. Ofta är det de som blir tabeller i slutändan men vi pratar inte om tabeller i det här konceptuella steget. Så nu ska vi ha relationerna mellan dem. Hur kopplas de samman? Och då får man läsa texten ovan och så får man försöka lyfta ut de kopplingarna som man anser vara viktiga. Det kan finnas väldigt många kopplingar, några kan vara viktiga, andra är mindre viktiga. Men man försöker lyfta ut dem som man ser. Och när man har lyft ut allihopa så kan man sen börja jobba med det då. Så här har vi några och uh, movie har en eller flera directors som director filmen. Okej, okay. så vi har movie där och den har en koppling med director. Så om jag tar ett sånt relationship och lägger här mellan movie och director. Förbereder mig lite och så kallar jag den. Movie is directed by. Kallar jag den så där. Så. Frågan är om jag ska koppla ihop dem också. Det kanske jag kan göra. Det kan väl inte vara så stor. Så ska vi se om jag kan dra den så. Nej, jag tror jag får dra den åt andra hållet. Det finns, tror jag. Vi ska se om jag lyckas med det här. Lo. Mikael lyckas inte koppla ihop. Hoho, coolt! En första koppling är gjord. Då tar vi den där. Ska vi se om, eller så tar vi den bara och så gör vi så. Ser om det går lättare. Ja, men någonting... Nej, jag tar den. Då ska jag göra så här. Bråka lite med ritverktyget. Hur svårt kan det vara? Där då. <laughs> Övermannad! Där har vi den. Coolt. Så då. Movies directed by director. Coolt. Bra. Trailers presents the movie. Trailer. Tar vi en sån här. Och så ctrl d jag den. Trailer movie is presented by... <tryck> Där och sen så tar vi och ritar. Nu ska jag försöka vara lite mer noggrann när jag ritar då. Oj. Sådär. Jajamensan. Movies presented by trailer. Gott. En poäng bara som jag gärna skulle vilja göra är att det funkar faktiskt väldigt bra att, att modellera en databas. Så som jag gör här i eh, webb, webbsidan. Jag skriver alltihopa där. Det är väldigt bra och sen så ritar jag också så jag har egentligen har jag två modeller. En som jag har i texten och en som jag ritar. Så vi ska fixa till de här. Eh, movie can belong to a collection of movie. Vi hade collection där. Eh, och så drar vi upp den här då. Movie belongs to. Så. So, belongs to. Och så ritar vi. Där träffade jag den. Och där träffade jag den. Movie belongs movie belongs to collection. Collection has movies. Så ett sånt här, en sån här relationship som vi har den går då att läsa åt båda hållen. Och när man, när man läser den åt andra hållet som är collection has movies så blir det ett annat Verb. Så jag brukar försöka hålla mig vid den, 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 den riktningen som jag kanske normalt tycker känns viktigast. Så movie belongs to collection. Och eftersom det är movies som jag fokuserar lite på så tar jag det i den riktningen. Men båda riktningarna är, funkar. Och det kan också vara bra att läsa relationshipet bo, åt båda hållen på det sättet. Så, och då har vi movie has rating. Då har vi någonting som heter rating. Och då tar jag och kopierar en sån där. Movie. Hass. Det är förvånansvärt vad enkelt det är att, att namnge en, en en relationship med Has. Kommer man inte på något annat sätt så funkar ofta Has. Men det kan vara lite roligt att ha lite, lite snyggare relationship. För det, det ger ändå någon typ av tydlighet till bilden, diagrammet som man ritar. Movie belongs to one or several genre. Genre. Okay. Movie belongs to one or several genre. Okej, okay. då tar vi en genre här med då. Och sen så tar vi och kopierar den där. Lägger den där. Och så kallar vi den någonting belongs to. eller kategoriserad av. Men det är inte en kategori, det är en chandre. Jag kan inte ens säga det ordet. Så, då ritar vi ihop den där. Och så ritar vi den där. Bang! Perfekt! Nu, oj, tar jag och raderar de där sakerna. Nu ska jag bara inte förstöra min lilla ritning här. Där, så. Uh, sop. Watchlist och Review, den kan vara där. Den är, den är tillräckligt stor den här lilla ritningen ändå. Så får man flytta runt här tills man tycker att man får ett fint flöde i, uh, i sitt lilla diagram. Oj. Ja. Is directed by director. Ja, den, blir, den blir oerhört vacker den här lilla bilden. Så. Nu har vi någonting vi skulle nästan kunna kalla symmetri eller någonting. Så, sparar jag den. Bra. Ja, det var relationshipen, det var bra. Då tar vi nästa steg som verkar heta någonting som har med cardinality att göra. För varje sån här koppling, för varje då relationship. Så ska vi försöka klura ut en kardinalitet. Vi ska sätta hur många gäller den här kopplingen på. Och då har vi. Det, är väldigt, det här är väldigt, väldigt enkelt och minimalt sätt att rita då. För vi har bara tre stycken att ta hänsyn till. En till en, en till många, många till många. Okej. Okay. Så då ska vi klura ut hur de här relationshipen, vilken kardinalitet de har. Och då kan man göra lite som jag gjorde, att man läser dem åt båda hållen. För att då, då får man lite koll på vad det är. Jag ska se om jag kan lägga den där. Så. Så, movie har en eller flera directors. Movie har en eller flera. Direktor, vi har en eller flera så det är ett till många förhållande mellan så. Och sen har vi director, kan ha direktat en eller flera filmer. Okej, okay, då har vi en direktor, många filmer. Så om vi då tar det så får vi ett många till många förhållande där. Ett M till N förhållande. Och då kan vi gå in och se om det kan hjälpa oss. Många till många. Då tar vi kardinalitet. Ska vi se om det funkar? Hoppas det gör det nu. Jag har inte testat det. <laughs> Oj. Okej. Okay. Eh, ett M till. Ja, men vi kanske kan ha det på det här viset. Ja, men det gör inte så mycket. Det blir bra. Vi vet att det här är relationshipet mellan de här är eh, många till många. Vad skulle alternativet vara? Okej, okay, jag kunde klickat där någonstans. Eh, nej, jag ska inte ändra den. Kunde jag ändra? Kunde jag skrivit någonting där? Nej, det skulle jag inte. Eh, men jag kör nog på detta sättet. Kan jag flytta den där? Date, eh, date. Ja, kanske blir det bättre. Ja, vi håller på det. Vi kör nästa. Trailers. Trailers presenteras filmen varje trailer kopplad till en specifik film. Okej. Okay. Då tar vi den. Movies presented by en eller flera trailers. Eller noll eller flera. Det vet vi inte om det är en eller flera eller noll eller flera i detta fallet. Det har vi inte riktigt sagt. Och vi låter det vara så. En eller flera. En trailer är kopplad till en film. Okej, okay. då har vi ett ett till många förhållanden och då kan vi köra left cardinalet det skulle vara ett och right skulle så fall vara en ja men, det där ser, ja men det där ser bra ut, det där funkar movie är presenterad av många trailers en trailer är kopplad till en movie så kan jag läsa det på båda hållen gott, ja men då kör vi, då tar vi nästa uh, movie kan finnas i en collection Movie finns i en collection. A collection has several movies. Eh, men en film kan bara finnas i en collection. Så då har vi ett... En collection kan ha många filmer. Vi har ett, ett, ett till många förhållanden. Men om vi då ska göra det här så kanske. Så, nu ska vi se då. Då ska vi ha en en movie belongs to a collection. A collection can have many movies. Då får det väl bli movie. Då ska vi se om vi kan få ihop det här. Left Cardinality får bli ett. Right Cardinality får bli en. Sådär ja. En collection kan ha många filmer. En film finns i en collection. Ni ser när jag läser det mot olika håll så tar jag collection finns i många filmer. En film tillhör en collection. Om ni är med på den lilla, lilla skillnaden jag läser det här flödet då. Coolt! Då kör vi. Movie has rating and rating is connected to a movie. Movie, movie, rating. Här har vi bedömt det som ett ett till ett förhållande. Okej. Okay. Då har vi nog tänkt att vi ska spara detaljer om filmens betyg och sånt i den här ratingtabellen. Och En movie har bara en sån rating men det kan vara många betyg i den tabellen. Och en specifik rating är bara kopplad till en specifik film. Okej, okay, så det är 1 Trevligt, fick vi med det också. Skulle eh, ska vi nästan flytta den där. Det, det bara kändes bättre för mig i alla fall när jag fick pilarna gå precis vid eh, kardinaliteten. Och sen har vi sista. Uh, ett många till många förhållande. movie belongs to one or several genres. En genre kan exist on several movies. Okej, okay, så so en movie kan vara då kategoriserad, eller vad vi ska säga, det är inte kategoriserad, men benämnd, tillhöra en genre. En eller många. Och en genre kan finnas i en eller många filmer. Okej, okay. ja, men det är bra. Då har vi ett många till många och då säger vi ett M till N för den. Eh, jag försökte googla upp igår. Ska det vara M till N eller ska det vara N till M? Och sen såg jag att folk där ute de blandar ju dem där. Eh, men det blev mycket snyggare när jag skrev det på det där sättet tyckte jag så att N fick vara det sista. Så, så funkar det i min lilla värld. Där har vi kardinaliteten och vi nöjer oss med den. Vi fortsätter helt enkelt. och... vi, vi, vi... Uuuh, Coolt, snart färdiga. Vad kan vi behöva mer? Frågan är om jag ska flytta ner hela den där lite så jag kan få lite plats här nu när jag ska börja rita in mina attribut. Annars får vi rita om här. Jag ska spara den med. Kan vara bra att ha. Och ska och skvitta på... Attribut. Så. Då går vi tillbaka till texten där uppe och så försöker vi titta i texten och se vad är det för data som ska sparas i varje entitet. Och då har jag lyft ut vissa saker här då. Som ska sparas. Och då drar vi på ett attribut. Uh, hallå, vad är attribut? Varför har vi inga attribut? Ja men där! <laughs> där har vi ut. Så ser de ut. Coolt. Så då. Oj, nu förstörde jag hela min bild. Kommer vi aldrig hitta den igen. Eh, ta bort. Visst var vi någonstans i mi... Oj, där borta. Längst bort till höger om någon konstig anledning. Oh, ja. Så! Eh, där har vi attributet och vi börjar med movie. Det är lite trångt här i mitten men vi får väl försöka klara oss. Så movie ska vi då ha. Jag gör en, två, tre. Kör vi title. Eh, och så kör vi plot. det är en liten, plot är en liten text om vad det handlar om. Liksom. Eh, release ger. Sådär. Och då behöver vi väl ett participation. Ska vi ta det här strecket? Frågan är om vi ska göra det. Vi, ska, vi prövar och se om det funkar. Nej, vi får rita nya sträck. Vi kör på det här strecket. Så. Lite osäker på om det är just. Det är ju inte det sträcket, Men 17 ja, 17 det får funka liksom. Lägger den på den sidan. Så kanske. Eller någonting. Sök gör det lite snyggare. Det är inte så lätt alltid. Så då. Så då har vi. Lägger den där då. Så. Hur svårt ska det vara att rita ett diagram? Stopp! Uh, movie har alltså de attributen. Det är det som jag vill lagra för själva filmen. Uh, I alla fall det som jag kunde hitta i texten där uppe. Sen när man sitter och jobbar med denna och så märker man att Nej, men det här vill jag ju lagra också. Så kan man titta i texten och så ser man att det står inte explicit men det verkar rimligt. Uh, och då kan man bara lägga dit det. Det är inte nödvändigt att gå tillbaka och ändra i texten i så fall. Uh, Generellt när vi gör modelleringen så är det inte nödvändigt att gå tillbaka hela tiden och ändra saker utan vi kan titta framåt. Så vi ändrar saker framåt. Vi kan lägga till, vi kan ta bort, vi kan redigera. Så vi behöver inte gå tillbaka. Det blir bara extra jobb om vi ska göra det hela tiden då. Så då, nu kan vi i alla fall se lite vad vi har för något. Ja, då kör vi de andra. Director has a name. Okej, okay, tar en kopia på den och så lägger vi in director has a name. Så i dagsläget så har vi ingenting mer som vi vill spara. Eh, spara för direktorn ett namn då. Okej. Okay. Trailer. Den har en url. Okej. Okay. En url. Vi tr jag, tror, jag tror lite att vi tänker oss här att en trailer men den ligger redan någonstans på Youtube eller någonting. Så det är den som vi ska ha. Det är klart att trailern kanske skulle haft en liten skulle inte trailern haft en titel också? men det... Jo, det måste... vi kan inte ha en... bara en url. det måste ha en titel också. Det tycker jag verkar vettigt. Så då lägger jag till det för jag tyckte det kändes rätt. Det var inte för mycket. Collection har ett namn. Okej, okay. då tar jag en kopia på den där och slänger upp den där och drar ett streck mellan dem. Ett namn? Ja, egentligen har den ju en titel kanske. Men den har ett namn just nu då. <laughs> har den någonting mer? <laughs> ja, det, Den skulle... Nej. Skulle den kunna ha... Vad skulle den kunna ha? Ja, vet ni vad? Den skulle ju kunna ha... Vi, vi gör en liten luring bara för det. Så. Så. Start year och End year. end year <kör> I Men okej, okay. den skulle ju kunna ha första året då collectionen kom ut. Och sista året filmen liksom kompletterades. Eller collectionen blev komplett. Ja, men vi, vi, vi säger det. Det är inte hela världen. Tycker vi inte om det sen så kan vi ju bara ignorera det när vi går till nästa steg sen. Men vi har i alla fall lite grann då. Gott! Då har vi Collection och så tar vi en Rating. Då tar vi Rating där nere och då skulle vi ha en IMDB Rating och vi skulle ha en Own Rating så då kan vi döpa den här till IMDBs Rating. Och sen har vi en Own Rating, Very personal, och sen så drar vi våra streck för att få ihop det så vi kan flytta runt den här bilden lite. Så där, oj! Ja Okej, okay, man kan väl ha önskemål att ritverktyget skulle flytta ihop dem bättre. Men det är mycket som vi önskar. Mm. Dessutom är det gratis och snyggt. Vi nöjer oss med det här. Så, eh, Gott, vad har vi? Chandre. Chandre eh, har ett namn. Okej, okay. tar vi, ett, hade vi inte ett namn. Där har vi ett namn. Då tar vi en kopia på den och slänger in den där och så kopplar vi ihop chandren. Och så har vi den också ståtligt. Nu börjar ju det här bli färdigt nästan. Det är bäst jag spara den. Eh, vi är redan på femman. Coolt. Då tar vi ett steg till här. Att, tittar vi i slutet här nu. Attributnycklar. Mm, Okej. Okay. Nu är ju... Eh, nu är ju ni redan databasmänniskor, ni vet ju att i en tabell så måste det finnas någonting som gör varje rad unikt. För att det är en del i relationsdatabasen att det ska vara så. Det är ju inte riktigt så i andra databasvärldar. Dokumentdatabaser till exempel eller objektorienterade databaser. Det funkar lite annorlunda. men relationsdatabasen är det så. Men egentligen så pratar vi inte riktigt om nycklar än så länge. då. Dock, om det finns någonting som kan vara något attribut av de här då. som skulle kunna göra en rad unik i den här. Eller liksom ett, en, de här är ju en samling av värden och vi kan kalla dem en typel eller en rad. Rad blir enklast. Och så är det någon av de där som gör den här unik då kan vi redan i detta läget i det konceptuella er diagrammet eh, hinta att ja, men namnet på collection det skulle kunna vara en eh, key. Okej, okay, kör vi på det. Kom, fick vi ett understreck. Trevligt. Det är jättebra för det är precis så som man kan då bedöma att det här är ett förslag till nyckel en attributnyckel. Man skulle också kunna säga en kandidatnyckel. Egentligen är kandidatnycklar alla förslag på nycklar som man skulle kunna ha i en sån här eh, entitet. Men eh, attribut, key, nyckel, ja men det funkar också. Direktor, vi har eh, frågan här om direktorns namn funkar som eh, key. Jag, jag säger att den gör det för tillfället. Eh, och När jag tar nästa modell då, kanske nästa vecka och kikar på när jag ska få in det här i databasen så kan vi klura på om det där är tillräckligt bra. Eh, finns det två direktörer som heter samma sak? Det kanske inte gör det just den här datamängden som jag jobbar med i min lilla världsbild här. Så kanske det funkar. Men skulle vi ta alla direktörer på hela världen Ja, då, då funkar ju inte namn som någon unikhet, då måste vi hitta någonting annat. Så där har vi kopplingen, vi måste veta vilken värld är det som vi modellerar innan vi kan bestämma oss för vad som är rätt och fel då. Trailen. titeln på Trailen eller urlen. Ja, jag, jag tänkte nog att urlen skulle kunna vara det, men nu la vi ju till titeln och då känner jag att titeln skulle kunna få vara en, en nyckel där. Ratingen, där har jag faktiskt ingen IMDB eller Own. Jag har inte riktigt något förslag på vad är det i min rating som skulle kunna vara unikt. Eh, fast det är ju bara ett 1 till 1 förhållande så det blir nog inget bekymmer när vi tar nästa steg. Så jag bara låter den vara där. Jag behöver ingen nyckel där. Eh, det är ett 1 till 1 förhållande så för varje film Finns det bara en enda rating? Ja, men det där kommer nog lösa sig i nästa steg. Så, då har vi plott, titel, release, eh, Frågan är vad jag kan ha för unikhet i movies. Eh, titlen, nej det blir ju inte unikt. Så här måste jag nog, titel och release year. En kombination av de två kanske. Nej. Nej, det blir inte tillräckligt bra. Jag kan för mycket databaser för att undvika att göra en kombinerad nyckel av de två. Jag låter det där vara. Jag tror jag kommer slänga dit ett ID. Men ID finns inte direkt i den här modellen. För en konceptuell modell vill vi skriver upp sånt som ska lagras. Och eh, om jag ska slänga till något påhittat ID man eh, brukar alltid kalla det surrogatnyckel så kommer det i nästa steg när vi gör den logiska modelleringen till relationsmodellen. Så därför gör jag inte den nu. Jag behöver inte. Det är inget, jag skulle inte säga att det är fel om någon får för sig att slänga in ett ID men eh, jag skulle ändå säga att om den har ett ID, om det finns ett ID för en film ja men då kan vi ta in det. Men om det är ett hittepå-ID för att det ska funka i en databas. Ja, då tycker jag vi är coola. Då kan vi ta det senare. Så då, då har vi genren. Gen, genren ska ha ett namn. Eh, ja men den där kan få vara. Det blir en jättebra nyckel det tror jag nog. Ni ser här också i de här att det finns lite weak, key, derived, multivalue. Så det finns mer saker som kan göra den här. hela den här det var på attributet. Klickar jag här på tabellen så visar den om den eller tabellen entitet. Weak associativ. Okej, okay. ja, jag tänker inte gå in och fippla med den nu. Relationshipet, rotate identifying. Mm. Så det finns liksom fler saker som jag kan ställa in för att göra diagrammet mer tydligt, om jag ska säga så, mer features in i diagrammet så att man kan läsa det på ett annat sätt. Men jag tänker inte göra det nu. Jag är jättenöjd med det här på något sätt. Jag tror också att det här kan vi ta i alla fall. Ser ni det, det står derived, derived, Yes. derived, Yes. Det betyder att de här är äh, uträkningsbara. Jag är intresserad av startår och slutår för den här kollektionen. Äh, men så har jag ju också här nere i Movie så har jag ju release year. Äh, äh, så, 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 så. Jag har ju startår och slutår för kollektionen. Men kollektionen består av massa filmer. Och Varje film har ett releaseår. Så egentligen så har jag ju då, när jag har en kollektion och vet vilka filmer den består av, så kan jag också se vilka år de har. Och Om jag då tar fram alla de åren så ser jag ju vilket år som är först och vilket år som är sist. Och då får jag ju svar på startår och slutår för min filmkollektion. Och då kan jag säga att de här är inte de här är inte vanliga attribut som jag ska lagra i den här kollektionen. Däremot kan jag beräkna dem genom att titta på min eh, Movie Release year. Så de är beräkningsbara. Så de är derived från andra attribut. Och eh, då såg ni att jag satte dem... Nu ska vi se, var var jag någonstans? Close, close. Där. Jag satte dem som derived och då blir de sträckade. och då får jag en, en liten sån. Sådana så där små saker kan man fina till lite mer om man läser på. Men jag nöjer mig med detta nu. Jag ska spara den här lilla modellen. Och sen är jag nöjd för tillfället. Jag tänker inte. Jag tänker inte göra mer. Där ser vi hela modellen så att jag inte har. Så kan vi göra så till och med. Oj oj oj. Där har vi hela modellen nu. Så då. Ett ER-diagram utifrån en text via ett antal steg så att man får med alltihopa. Möjligen så gick det snabbt men ni är säkerligen med på poängen att vi måste ha texten. Och när vi har texten då börjar vi gräva ner oss i den och så bearbetar vi den och så plockar vi först entiteterna dumpar ut dem och det kan vi göra rakt upp och ner så här för det är väldigt enkelt och sen kan vi dumpa ut relationshipen. och de kan vi också dumpa ut så där då får vi också en det blir som en, ett komplement till det här fina diagrammet vi har gjort sen tar vi kardinaliteten och vi nöjer oss jättegärna bara med de här tre olika kardinaliteterna nu då det funkar glöm inte bort att vi läser relationshipet i olika riktningar för att få full koll på vad det är för kardinalitet Sen dumpar vi ut attributen. Vi plockar dem ifrån texten och räcker inte det så kan vi hitta på. Men hitta inte på för mycket. utan Inte, inte nice to have, inte bra att ha. Men ja, är din databas. In med det som du tycker ska finnas där. Det är okej. Okay. Och det sista steget så klurade vi ut vad det var för saker som gjorde de här om det var några attribut som gjorde det här unikt. Och hittade vi dem så gjorde vi ett andestreck till dem. Eh, och så, så var vi klara med det. Den enda lilla extra featuren som vi gjorde det var ju de här derived attribut. Så det finns en del mer sådana features. Men det kan vi låta vara till en annan dag. Så då, nu tänker jag avsluta. För detta var nog det jag tänkte visa.